说。嘿，李医生。俺分不透是红。哦。报告。Det gick inte bra. Nej, de har lite många där. Hela deras lag kommer ju därifrån nu. Byter vi ställer dem. Eller inte. Nej! Aj jävlar! Skitsamma, vi har hela banan. Vi får utgå från C istället. Mm. Det är nästan inte det jag anfaller av här. Det är bara att skjuta mot av oss. Ja, precis. Har det rent där uppe. Nu stiger vi bara. Man ska ta sig framåt överhuvudtaget. Så länge jag tar långsamt framåt. Ja. Var är du någonstans? Du är långt där borta. Ser du mig eller? Ja. Långt borta är du? Aha. Där är du, okej. Okay. Du kommer fram till trappan här så går jag upp samtidigt som du är upp. Vad är varandra då? Nej, sniper! Vart är han? Ute på höger eller? Ingen som helst jävla aning. Jag tror det. Eller ute på vänster igen. Ute på vänster. Gå ner igen. Går upp på andra vägen. Nej. Shit också. Ja, det här var ju... gick ju bra. Ja, det ser ju poängmässigt ser det ut inte så där bra, men det ser ut som att vi vinner där. Det var den där. 39-12.